Vi pratade om senast vi satt här. Och då funderar jag lite på just den här flygplansmodellen SE-KKY. Vad är just den maskinen avsedd att göra? Ja, det är en väldigt, väldigt komplicerad maskin. Den innehåller i princip alla de system som vilket stort passagerarplan innehåller, fast i miniatyr då. Och det är för att man ska kunna flyga högt över, inte helt över vädret vintertid, för att den klarar bara 20 000 fot då. Men man kommer upp lite högre och kan genomföra flygningar vintertid i bergsmiljö med passagerare. Och den är väldigt komplicerad, och man skulle aldrig välja ett sånt plan för annat än passagerartransport. Mm, okej, okay. För det är jag lite inne på, det säger ett passagerarflygplan. Ja. Ja. Och för oss som inte vet någonting om det här, om man bara liksom ska ägna sig åt godstrafik, finns det andra modeller då som är bättre lämpade? Ja, alla andra skulle jag säga. Och då menar jag tvåmotoriga kolvdrivna flygplan då. Mm. Så skulle jag välja alla andra framför den. Ja, okay. Den sista jag skulle välja. Ja. Är det någon skillnad i pris på de här olika typerna av maskiner? Ja, verkligen. Det här är dyrare och knepigare på alla sätt och vis. Ja. Mer begränsat i räckvidd och lastförmåga än andra plan som skulle vara lämpliga för det. Är det någon skillnad i hur svårt det är att få tag på någon av de här respektive modellerna? Ja, den här är mycket mer. Den är väldigt sällsynt. Den är en ganska extrem flygindivid skulle jag säga. Eller flygtyp då. Beach. Om man bara ska ägna sig åt godstrafik, om det är planen, då är det billigare och lättare att få tag på ett annat slags flygplan. Mycket lättare, mycket billigare, mycket enklare, mycket bättre. Ja. Alla andra flygplan än det här, just det här. Precis. Sen tänkte jag också återknyta till någonting åklagaren frågade om tidigare. Du har ju berättat om en bekant, Nicky, som du sprang på, som var starten på det här uppdraget och som satte dig i kontakt med de här uppdragsgivarna i Spanien. Och åklagaren frågade varför Nicky skulle fråga just dig om du var intresserad av ett pilotuppdrag. Känner du till om Nicky kände andra piloter, eller? Jag fick inte den uppfattningen i alla fall. Jag frågade väl inte honom om det, men det var inget han sa. Utan han hade letat specifikt efter mig. Och jag ställde väl någon fråga, kanske inte så mycket till honom, för att han var ju mer en förmedlande kontakt. Men när jag pratade med Andrej första gången om vad de sökte, och då nämnde han det, att just den här bush pilot-erfarenheten, att för att kunna hantera ett sånt här flyg, man har ju inga resurser. Det var jag som var mekaniker, det var jag som var meteorolog, det är jag som är flygledare. Och det, antingen är man van vid det sättet att arbeta, och det är jag och Passi. Och det är inte så många piloter som har just den. De flesta har en annan typ av yrkesutbildning där man riktar in sig direkt på att flyga stora passagerare i ett plan, och då får man en utbildning riktat mot det, och Passi och jag har erfarenheter från just den här marknaden. Den är nog inte så stor, det är min uppfattning. Så det är inte så många piloter i Sverige som... Inte som sysslar med just det här, eller som skulle trivas med det här. Men det finns en stor arbetslöshet säkert bland andra piloter som slåss om jobben hos de stora flygbolagen. Men det har aldrig varit aktuellt för mig eller Passi. Sen är det just gällande det här flygplanet, så gör sig gällande att du bland annat är ägare av flygplanet, och det finns ju ett samtal som åklagaren har spelat upp, rättens aktbilaga 213 på sidan 243. Vi behöver inte kolla på det, för jag tror alla kommer ihåg, men då pratar du om att då kommer jag köpa loss kärran, ungefär en sån formulering, och då med det står då, jag uppfattar det som att du pratar i futurum. Kan du bekräfta det, eller vad? Det var det jag tänkte i alla fall och försökte uttrycka. Ja, så att vid det här tillfället ägde du definitivt inte den här maskinen? Nej. Nej, men jag var inte främmande för det. Det fanns ett önskemål från ägarens sida att ersätta deras
initiala investering med en abonnemangslösning där man skulle så att säga köpa pilot och flygplan och de fasta kostnaderna så att säga i ett månatligt abonnemang istället. Och sen skulle man därutöver då betala en rörlig kostnad per resa. Ja. Och att det var en mer aptitlig modell för alla. Då slapp de ansvar, underhållskostnader och sånt skulle vila på mig. För jag kan kontrollera och förstå dem bättre än vad de upplevde att de kunde. Så det fanns en sånt önskemål. Ja, men det blev aldrig så. Nej, men det var en möjlighet. Det var option skulle jag betrakta det som. Och det var inte självklart att det skulle bli så heller, men det skulle kunna bli så. Mm. Sen i ett annat samtal ser du på i precis det samma bilaga på sidan 383. Då pratar du om The Silent Thing. Är det någonting minst att vi har gått igenom det, eller? Jag kommer inte ihåg exakt sammanhanget, men jag kan inte tänka mig att jag avser annat än den här telefoniplattformen då, att det är den som avses. The Silent Thing? Ja. Okej. Jag förstår. Och sen har vi ju pratat lite om den här wifi-pucken, om jag förstår rätt, som Rick Lika så skickar en bild på någon gång. Ska se bilaga 210 sidan 7, vi kanske kan få hjälp att få upp. Är det analysbilagan? Ska vi se. Ja, precis. Japp. Just den bilden är på sidan 7, va? Ja, den bevisade jag alldeles nyss. Jaha, var den uppe där, ja? Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Och det här, det är ju inte du som är med och skriver här, utan det är Reklikas bland annat, och så skickar han den här bilden. Men, och kan du förklara igen, vad är det här och vad har den för funktion, den där lilla komponenten vi ser där? Ja du, det är mitt bästa. Det är ungefär den jag fick ett D-Max av, lämnade det till Reklikas, den ser ut som den i alla fall. Och dess funktion är då att på ena sidan är en tvåsidig radiokanal där den på ena sidan då kontaktar mobilnätet och ger då en signal till det, och sen så skickar den ut en wifi-signal med kortare räckvidd som då kan ansluta till andra telefoner, iPads, datorer eller vad man nu vill koppla till den. Okay. Det är den jag funderar lite om du kan säga något om storleken också. Vi ser ju en labbkabel som kommer in där. Möjligtvis kan det säga någonting om storleken. Ja. Men minns det som någon tvålkopps? Kanske finns någon måttuppgift, jag vet inte. Men så, något sånt här. Lite tvålkoppsformad historia. Ja, okej. Okay. Det viktiga med att visa den här, tänkte jag, var att det visades ett annat modem i något sammanhang där det stack ut antenner åt alla håll som var ganska stort. Och det modemet känner jag inte igen. Nej, men det har nog inte gjort gällande heller att, man har haft att göra just med modemet. Men så där kommer jag ihåg det, i alla fall. Ja, jag fattar. Sen har du träffat Rick Likas i Karlstad också. Och du har berättat att du lämnade över några komponenter. Minns du exakt vad du lämnade över? Du har nämnt... Ja, det var det jag nämnde tidigare då, att det var ett sånt här snarlikt modem, kanske det här. Mm. Ett SIM-kort och, tror jag, en telefon. Men jag kommer faktiskt inte ihåg det. Jag hade någonting, men om jag lämnade den eller inte, det vet jag faktiskt inte. Det är du inte säker på? Nej. Ah, okej. Okay. Då så. Vi lämnar just den där delen. Den här flygningen som ni gör till Norge någon gång. Var den planerad redan när ni köpte planet, eller kom det i ett senare skede? Det kom i ett senare skede. Ja. Så att när vi hämtade planet så utan det var när vi det var när jag förstod att planets skick och bristande trafik under de sista 10 åren gjorde att en större och mer dyrbar
testutprovning innan det var redo för passagerartrafik behövdes. Och därmed ökande kostnader för ägarna till planet. Då dök den här frågan upp. Okej, men så ni ska bara sitta och flyga runt med er själva? Ja, ungefär för att testa planet. Ja, men kan ni inte ta med några mobiltelefoner då till i Norge och England? För vi har problem att distribuera dem dit. Då dök den frågan upp. Så det skedde. Ett långt senare skede kan man säga. Ja, jag förstår. Sen har vi pratat lite om Lollan Falster också. Sett lite bildmaterial därifrån också. Vad som hände på flygplatsen innan ni flög till Norge. Och då har ju du nämnt att det var en bil som levererade kollina. Men sen att du såg att den här bilen åkte iväg tillsammans med en annan bil också. Ja, och jag reagerade lite grann över den bilen därför att den, eller det jag uppfattade var den, jag kollade väl ingen registreringsnummer och så, men när vi landade första gången på Lollan Falster så var den där bilen där också. Och det är som sagt en, till största delen av tiden är flygplatsen helt obemannad och det finns ingen människa där överhuvudtaget. Men det stod ändå en bil där. Och den aktuella morgonen så satte personer i den. Och jag noterade när vi gick förbi den, jag tror man ser det på någon av övervakningskamerorna där, bilderna som åklagaren har visat, så noterade jag att det låg ett speciellt parkeringstillstånd. Vit, ser ut så här ungefär, som ett storleken av ett lite större än ett visitkort inplastat. Det låg på, och ett sånt tillstånd känner jag till och det brukas innehas av polis och tullmyndigheter. Det känner jag till. Jag har bott i Danmark i 13 år. Okej. Och så noterar jag att bilen var där igen. Vid den aktuella flygningen. Då. Vi har ju också sett bilder på de här påsarna och innehållet, hur de såg ut sedan i Norge. Men har du något minne av hur de såg ut när de kom till flygplatsen i Danmark? När de levererades till er så att säga? Det var nog, tror jag, i allt väsentligt samma emballering och i olika shoppingpåsar och väskor och sådär. Okay. Och det var väl också bra därför att ju mindre kartonger man kan ha, kartonger har ju alltid den där egenskapen att de är med nödvändighet lite onödigt mycket större än innehållet, om inte det nu är helt cylindriskt format. Så att det är ju mer ändå lättare att hantera, lättare att stuva, lättare att hantera. Planets begränsade dörröppningar och så vidare. Nu tänkte jag om vi kan få hjälp att få upp den här bilden på de här påsarna med paketen inuti. Vilken bilaga är vi då i? Vi ser, jag skriver sidan. Förhör misstänkta, sidan 258. Där ja. Ska vi se. Aktbilaga 214. Är det de här? Sidan 258. Japp. Jaha, nu ska vi se. Förhör misstänkta, aktbilaga 214 heter min. Det är rättens aktbilaga 214. Ja, förhör misstänkta. Den rosa bilagan, förhör misstänkta. Ja. Har ingen färg på mina. Nej, okej. Okay. Men det ska vara den, 258. Okay. Är det inte rätt sida? Fortsätt att scrolla neråt, kanske ja, kommer kanske det. Kommer. Är den gul den här? Ja, jag undrar om den inte är där. Okay. Så gul bilaga. Har ju färgbilden någonstans också. Ja, den vill du ha. Okej, då ska vi se vad den är. Jag tror den är en gul. Ja, okej. Jag tror rätt den kallar den 214 i alla fall. Men... Om det är 214 så är det rosa bilaga misstänkta. Men då, jag kollar här, jag har den här i... Ja, jag tar den ifrån sakframställan istället. Primecrime.se. Vi ska se om ni kan hitta den, men vi ska ta en paus nu. Och för tidsvinnande